köpt ny bil du också. Alltså jag vill ha löneförhöjning. Men du är ju fan samma som mig. Ja, men jobbar jag. Jag köpte en billig bil och trimma upp. Nice. Jävla värst. Ja, den här var ju stilig. Kolla in alltså den där motorn. Välkommen till GT-klubben. Ja. Stilig bil alltså. Men jag fick inte riktigt som jag ville, det fanns inte de grejerna. Okay. Jag ville ha lite vit text och grejer på dem. Men det är varför har du en jävla gastub i... Det är NOS. Är det verkligen lagligt? Du får ha det i men inte använda det. Okay. Det är lite halvt hög explosivt. Det är mest ursmyckning. Du skulle ha haft, helium istället, det är mycket roligare. Får man slå på han så låter det inte så grovt utan låter mer pip. Låter men utan rejält. Jajamän. Nej men det var riktigt stilig. Chefen var ju här innan med sin nya bil. LCR. Mm. Eller... Rosen han la sig ner på marken och bröt ihop när han såg den. Lite den. Det är lite för mycket pengar. Ja, han har skit mycket pengar den gubben. Jag skulle inte ens våga åka nej, igen. Nej, den hade gått sönder. Dörrarna ramlar av eller någonting. Mm, i alla fall som du själv. Vad menar du med det? Hade du någonting du skulle göra, Rosa? Du kör på djur. Borta ställer dig. Du kör på djur. Du kör på soptunnorna där borta med min polisbil. Jag kör inte på djur. Det är djur som står i vägen när jag kör. Det är en skillnad. Naja. Det är djurplågeri, Johan, vet du det? Jag böter på det här till mig. De dör. Du körde övan flera gånger, det såg jag ju. Kolla, en till! Herregud, de får öka sig. Likadant som min. Fast stanna. Vet ni vad, när man tittar på det här, är det mamma, barn och pappa? Ja, det är snygg lack. Hurra! Men då ska vi hämta våra bilar, de som är så fyrhjulsdrivna. Ja, ska jag hämta min lilla... Johan, nu kan vi köra biltest snart, ja. Fiaten! Du missade något innan då, vi försökte lyfta upp min lilla bil på flaket på en annan. Det var sex. Vi försökte lyfta upp den på klassens flak. Gick sådär. Ja, men... Men nu kan vi ju snart köra bilträff, Johan. Nu börjar det bli ja, lite bilar. Ja, definitivt. Det var ju nästan lite bilträff när jag rullade in här. Nu är det bara ring hit alla vi känner. Ja, men exakt. Det är bättre att ta det efter sandstormen, tror jag. Ja, det är sånt, det är sånt. Man kan ju alltid sticka ner till flygplatsen annars också. Vi kan ju ringa sjukvårdare och be dem vara närvarande. Men vi får ju lov att risa där nere, så att... Mm. Det är bara att samla ihop lite folk. Men det är bra att vi ringer dit sjukvården, för vi vet ju Johan kör. Det är en repa på din bil här, ser jag. Nej, det. Den är nytvättad. Aj! Glöm ja, mig du då. Du säger att jag kör. Sikta på bilen istället. Fan, det är sån här rosenlack igen. Fan, det är mer vaselin än lack. Man bara glider. Det är något som någon har munnen. Det är vaselinet. Står och äter här. Ja men. Näckebröd. Gott. Ja. Sa han. Knäckebröd. Du vet man får ju passa på nu mer som man har tid ja, att äta. Det är sånt, det är sånt. Ja så är det. Sen ska Johan ut och patrullera så då har ni följt upp. Oh. Ah!
Jag får bara ställa mig här på andra sidan. Fan, Johan! Oj. Johan, du skriver ju fan skit nu. Men oj, hur gick det? Det är sjukvårdare. Han sätter ju fan i halsen här. Nej, det gick bra. Han dunkar i ryggen. Ja, slå TV på ryggen en gång så är du snäll. Tack. Släppte den här. Ja, det är bra, det är bra. Oj, oj, oj. Ja, han höll på att sätta i halsen. Nej, jag märkte det. Du får slå till dig med kepsarna. Ja. Ja, Johan skrek ju för fan till, så jag satte ju jävla knäckebröt i halsen. Jag trodde du gillade när jag skrek. Ja, vad fan är det inte när man inte är beredd på att... Ha! Hur menar du när du skriker? Ja, men jag skojar bara, alla har kommit tillbaka här, men jag skojar bara. Ja, men vad fan? Jag får väl upp och fan. Jävla, oj jävla! Oj. Det är vaselinet. Johan, nu är du tyst, okej? Okay?